vän. Du vet väl att dagens geni alltid har företräde. Ja, det tycks att det blir stor strängsel på kungliga kapellmästerporten. Finns det inte nog med genier? Måste alla dessa utlänningar komma hit och spela upp sina konster för den svenska kungen? Det svärmar och surrar runt tronen så att man inte hör vad man själv spelar, ja? Han är bara berömd i rena världen. Politiska smaklösheter. Musikalisk strunt. Lappri. Man säger att man kan spela så att man ser musiken. Ser musiken. Han målar med toner så att man ser vad musiken föreställer. Det är det senaste. Toujours à la mode. Très intressant. Seht her, mein Freund, in diesem Schloss wohnt meines Herzens wahres Glücke. Was mir begehrt des Helden los, den Kranz, die Kinderstirn zu schmücken. Det lär finnas de som känner dofter också, när han spelar. Jag tycker att det luktar fuktig jord, svavel och dynga. Enkel ser du pengar. Han är väl vara väldigt bra att känna lukten av pengar. Mycket kvällt. Det betänkes! Det blixtrar! Det hattar!